og ja, bra, god. Tempo. Helvete! Nei, det var ikke bra. Det rene iskålsting. Ja. Helvete. Men du sak! Masser på! Det var ganske.
Men han går ju på den här fasen bara. Ja. Fan, nu håller vi på till den. Oj, oj. Bäst i fas. Bra! Fin! Skönt! Bra! Kom igen här! Bra jag nu! Offside! Ja, kom igen! Vad snälla ni är vita! Ja. En minut! Det är bra. En minut! Ja! Ja, vi måste tacka publiken. Kom igen! Kom igen nu! Vi måste tacka publiken. Ja. Ja, jag har ingen aning. Jag kanske tror att vi är i Kumla. Lite fux. Ja, bra. Tack.
Ja, är det din eller? Ja, det gick ju av när jag höll den upp och ner i försvaret. Nej. Först, helt ny. Nej. Jag ska se om jag kan få en ny. Ja, vad fan.